Alex, help me. Oh, you are good man. Good man. No, man, no, you are if not. You man, if you stop. Jaha? Jag vet inte, han blir sur för att du... My man, what you do man? Why do because you... he's doing shit man! Han är inte bra på att dodgea. Kör på han snabba. Oops! Shit, alltså jag blir så jävla rädd, med jävla dammsugare för han pratar. Va? Ursäkta. Jag är inte schizo. Var är du? Någon, det är någon på bordet! Oh, don't shoot me, I'm innocent! Då är jag så rädd! Nej, han är nere, han är vid trappen! Han är nere, han. Fuck you man! Nej! Aj! Jävlar! Vänta, du dör, kasta mod då, kasta bara mod då. Marcus, hjälp han! Fuck off! Fucking. Han är där uppe med dig. By the way, jag hade first aid kit, så spring till min kill. Vart fan, du är nere! Nej men, vi är väl på samma level? Eller vi var. Men jag sa ju det! Och jag är med hjälp mig! Jävla horung! Hey, fuck you man! I told you man! Då har ni dog! Ja men vafan! What up? Yeah, did you try to leave, man? Nope. Did you try to leave? No. You know what? Come on. Come here. Come here. Okay. Come here. Come on. Give me some of that boy. No, wait. Come here. Nah, run away. I don't ever want to see you again. Sorry. I'm gonna miss you. Jag har varit med om kanske. Are you possibly taking us to your rape mansion right now? Yes. Two for yes, one for no. We're not gonna get to the mansion though. Mansion. Yo, watch out for the red zone. I know you Finns have a problem with the reds. I'm from Iceland. Nade. Spring upp Simon! Spring upp! Nej, spring upp! Spring upp! Spring upp! Spring upp Simon! Nej! Kom så tar vi den då, fan. Ja. Vad var det här huset? Jag tror han var typ... Jag tänkte alltså nej då. My name is Jeff! Oh jävlar! What the fuck? Gustav? What the fuck? Va? What the fuck dude? What the fuck happened? Bro. Yeah, bro. Bro. That's not even nice. No, I... Bro. Yeah, I don't fucking know, dude. Game. It lags so much, I fucking hate it. Oh, okay. Shit, dude. Yeah, the whole lag game is fucking die, dude. Just like you, like, my man. Honestly, this game is trash. Like, it's got a full release, but it's still absolute trash. It doesn't run good at all. Yeah, that's why we should, the bathroom, dude. We should all go and play Minecraft survival mode. Yeah, honestly, like Minecraft survival mode is so much better. Like I just love Minecraft. Oh, do you have a server, dude? I love watching my favorite Minecraft YouTubers. They're not pedophiles at all. No, dude. Hey, dude, do you have a Minecraft server, dude? Dude, they're Christian, bro. I have like 10 Minecraft servers. And I have, oh hell like, yeah! 7 Roblox servers right now. Oh man. Oh shit! Add me on. Bro, I'm Roblox. Gonna add everything. Yeah. Just kidding, you can't get on my Roblox server. Oh shit. Oh fuck what you, dude. What the mean, man? Roblox pussy, my man. Where are you, oh, fuck you, man. Like the fucking square... Just cause you're dead, dude. Oh, javlar. Ooh, that's what good pussy sounds like, boy. Okay. Han lurkar inne med shotgun. Nevarna! Hur gör jag nu? Hur använder jag nävarna? Det är samma! Jag glömde bort vad jag gjorde!
Fan vad de är dåliga. Det är helt sjukt. Du är nade. Bra Karl Anton. Vi är snuffoxy. Död. Han har gilles ut. Fuck you. Andre for fuck. Vad skjuter på oss? Nej, jag vet inte vad vi pratar om. Tror ni inte ser det, det är ju bara... Han var inte arg, va? Is it ice upon hours? Oskar, fångar du med dem upp och ner här? Ja, absolut. Ja, absolut. Åh nej, jag vill inte! Oh! Ofta det funkar det. Åh, det är folk här! Och du då? I'ma bleed out. Fucking akta på det. Oj, vad dåligt. Hilfe! Men, Jaha, men... Men vad gör du? Jag skulle rösta dig, men jag skulle... Vad såg du mig inte? Jag såg dig inte! Jaha! Jag fattar inte! Nej, han är sämst. Nej! Men va? Vart är han? What the fuck? Han är ju sniper! Jabbar, kan du sluta dö? Han är inte på mitt lig. Han är åt höger, han är över vägen. Why are we still here? Just to suffer. Every night, I can feel my leg and my arm, even my fingers. The body I've lost. The comrades I've lost won't stop hurting. It's like they're all still there. I'm gonna make him give back our past. Förlorar du! Chatten! Anton, du kommer spy! Oh, yeah!